Kan du berätta vad din forskning handlar om? Det handlar om hur man kan göra den svenska äldreomsorgen bättre. Och det handlar om dels vad kvalitet är för svensk äldreomsorg, hur man skapar kvalitet och hur man kan mäta kvalitet. Vad hoppas du det här ska tillföra till samhället och äldreomsorgen i stort? Jag hoppas att man kan förstå att kvalitet inte bara kan så att säga, åstadkommas med mer ekonomiska resurser, utan att det finns andra faktorer som relationskompetens hos baspersonalen som jobbar mot äldre och den kvaliteten på den relationen som skapas mellan den äldre brukaren och vårdgivaren som betyder mest för brukarnöjdheten, alltså den äldre personens nöjdhet. Det borde vara det ultimata måttet på kvalitet eller upplevd kvalitet då.